Många tycker att det känns tungt nu. Växthuseffekten, flyktingströmmar, integrationsproblem och galna ledare där ute i världen har vi haft länge. Och det går inte åt rätt håll. Under året har vi fått covid-19, en ny ekonomisk kris och ännu fler galna ledare, verkar det som. När det känns som att problemen är fler än lösningarna är det lätt att känna det deppigt. Botemedlet är att göra något. Att kavla upp ärmarna och vara aktiv. Ingen kan göra allt, men alla kan, som bekant, göra något. Det vi kan göra är att bidra till världen med digitalisering, industrial AI, smart maintenance och underhåll. Varför inte bemöta alla kriser och satsa lite extra på smart maintenance nu i höst? För din, dina barns, ditt företags, landets och naturens skull.